Välkommen. Ja, vilken loadout tar vi då? Den gratis eller? Det är gratis där borta. Den. Va? Ja. Vad hände med din röst? Hickrapade samtidigt. Det där, ursäkta. Ursäkta vadå? Det var sanningen. Okej. Okay. Det är gratis. Det var en airstrike på det taket också. Downa en. Han är under jävla lådan där. Gå upp på taket här bredvid. Jag downa två. Vart är de down? Här under. En är i lim, en är inne i det huset. Eller det lilla hela bunken där. På ett riktigt dåligt ställe. Perfekt. Jag ligger helt öppet utifall att någon vill döda mig. Han springer ut nu, han är rädd. Där är han. Han är breakad. Jag skjuter på honom. Jag downar honom. Snyggt mannen. Bra, han håller på att self-pressar. Men jag slutar över. Han är också down. Alltså fy fan, MTZ han är CP. En är nära typ vid det här huset tror jag. Downa en här bak. Okej. Jag tror att en är nära gul ping. En kolla på mig. Han är här borta, gul ping nu. Ja, men det är en här också någonstans. Mm, det är en japp, här där. Också. Rausa. Han är precisionar mig, den här killen. Hur då? Precisionar jag. Men det kan det. Varför träffar inte mina skott den här killen? De är här bak nu. Elon ska han går vänster. Varför har Elon Snusk han är på lagat den här. Han har väl inte dödat någon gissar? Du skjuter väl knappt? Ja, där, nu då, tack! Fan, jag måste få, är det någon som har sniperammo? Nej, jag behöver också sniperammo. Kan vi, jag kan köpa en låda. Gör det du. Nej, det är inte alldeles bra. Håll skin, jo. Jag har lite problem här. Okej. Lös dem. Ja, jag försöker. De pushar oss. Titta på minikartan. Ja, det gör de. Oh, han måste vara här borta. Vi ska få fan för. De drar där. Oj, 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 han är jätteskadad. Det kommer två till. Det är ett helt lag. Mm. Och nu, han är där. Mm, han sprang in. Det är också folk här uppe på taket. Är... Två pers hoppade in. En gick vänster. Drog du mjuni eller? Mm. Nu försvann den. Ja, nice, där sprängdes den. Jag har mer pengar, jag kan köpa en till. Ja, de är ju där i hörnet. De är vid dig, mannen på Agnes. Jag vet, jag dör två. Okej, okay, men de verkar vara fler. Viktigt. Ja. Kul och viktigt. Ska vi gå in och ha kul? Ja, jag tycker det. Jag gillar att ha kul. Vem gör inte det? Men precis över mig. Jag har en till ammolåda om ni vill. Ja, Agnes. Är du inne eller? På taket, nej de är på taket. På taket, jaha. Den var i alla fall. Ah. Kan ha gått in nu. Det är ingen på taket. Är ni inne? Oh, där är vi! Här är han. Han är jätteskadad. En landar in på er. Ja, han är död. Han är död. Mycket bra. Tog jag har grejer. Det är flera på taket. Jag tror det är en kvar. Han kanske hoppar ner lite. Oj, han är i tornet där borta. Det där lilla tornet. Yes. Men jag tror att det är någon på taket. Det var en förut i alla fall.
Okej, okay, vid vårt tak har en liten... rimma. Drog han eller? Jag vet inte. Han är inte kvar där, vänster! Där! Där nere! Två pers på varje. Vill vi det? Skulle vi kunna göra. Oh, här är ett lag! Det är bättre att stärka, det är bättre att stärka här. Ja. Position på mig! Down and. Position på mig! Precision på mig! Då är det bättre att vara du här. Du går till min precision, nummer grön. Nummer grön! Akta sniper, sniper! Elon, akta! Yes. Han är breakad, den killen. Cool. Jag fick healing på hand där. Här, folk. Ja, jag ser det. Det är många folk där. Oj, jag blir MTZ-ad. Fan, vad nice. Jag är snipad. Mm. Ja, vi sa ingen något. Snipe me like a hurricane. Ja, han är sniper, tror jag. Han smokar över till oss, tror jag. Japp. Oj, snapper den nere! De är under oss, tror jag. Åh nej, dålig safe zone, boys. Är det någon som har gasmask? Nej, jag har en vanlig. En dålig bara. Rotera höger, tror jag, eller hur? Ja. Fuckan. Ja, vänster är skitmycket folk. Det är precis under mig. En bakom oss. Han är död. Ja, vi fick en. Jag har inga smokes tyvärr, är det någon som har? Jag kommer här. Tack baby. Varsågod baby. Ska vi ta andra sidan eller? Nej, jag kan vi. Jag håller på att plejta för tillfället. Han är precis här runt. Det är bara vi mot två solos. På andra sidan. Borta igen. En down. Ilim. En kvar. Han är här. Nice. Fan, tänk vad arga när det blev upp med om de hade köpt in på den där shoppen som jag kastade rakt in i cirkeln. Är han verkligen där? Ja, det är flera här. Ja, oh, kul. Han gick upp, tror jag. Här borta. Är dödade honom? Aj, de beamade sönder mig. Det gick hit. Åh, det var jätteroligt. De beamade mig från Biggie Bounty. Hans ben syntes här genom väggen när han försökte gömma sig här bak. Kan du komma här? Kan du se? Hoppsan, jag hatar det här huset. Oj, för jag har alltid ner genom det är en sniper här därifrån. Där, nej, ja, nej, där är han. Jag såg honom. Snipar han då? Där. Jag har inte sniper. Vart är han? Nej, men Elon har ju. Han är där. Det är någon på taket igen. Jag orkar inte mer den här jäveln. Det är fler. Precision. Jag fick tre av dem. Scavenger. Du ska få en annan macka. Strogleif. Tror ni han gillar stroganoff eller? Ja, det hoppas jag verkligen han gör. Strogleif. Gorf. Gorf. Snacka inte skit om Gorf. Ah! Det var en jävla suppression mine i vårt hus! Oj då. Det betyder att det är fiender där, om jag skulle gissa. Gorf. Oh! Jag slog ihjäl dem! Det är flera! Det är jättebra! Alla kommer, de pushar oss! Gelnor för fan! Nej, va? Alltså, varken Conny eller Johannes vet vem Elnor är. Kan ni vara tysta? Va? Kan man ha hjälp? Ja, jag vet inte vad. Där på mig! Var är de då? De är där inne precis. Vart fan är kills till då? Jag vet inte, han är ju gör mackor. Nej, jag är här. Tog en eller två. Tog en eller två, sa du det? Ja. Jag tog en. Jag kommer in på andra sidan. Ja, vad bra, lycka till! Jag kommer också in på andra sidan. Han är i trappen! Yes! Men det är någon kvar. Ankle breaker. Han blev jag som bröt hans ankle för övrigt. Det ligger en selfless där borta på golvet. Här. I någon snusk, hur kan jag skjuta på en person och ha 350 damage och ha 0 kills? Hur är det möjligt? Elon snusk! Han är i tåka! Aj! Det är mina här ju! Vart är han? Jag vet inte. Ja, han laddade mig. Enemy soldier incoming!
Där ja. Oh! Det är flera. En är breakad. De skjuter mig i röven. De skjuter mig i ryggröven. En är längst ner. Hur fan kommer du på taket här då? Jag har ingen aning. Vad är det som händer? Mortar säkert med. Någon drar en mortar. Här är en. Jag är nere på våningen. Han är död. Bra. Det är flera. Över oss. Jag tror att folk vill mig va? Ser ingenting nu. Akta! Jo. Jävla mos. Varför går de aldrig in i smoken där jag har lagt en clustermine för? Någon hoppar? Jag hör någon hoppa fallskärm. Jag tror han är på vårt tak. Ja. Aj, de skjuter på mig. Han är down. Det är flera! Bra gjort. Han är breakad. Gasen kommer! Du känner mig! Jag känner mig på dom! Jag dör! Det är en kvar. Nere på våningen. Han är här. Gulping. Ja, du ska få den jävla apan. Yes. Här är han. Han dör! Nej, jag fick inte honom heller. Han landar på mig! Va? Han är under mig! Ja, exakt! De skjuter mig någonstans ifrån. Här är en man längre framför mig. Högra huset, okej. Jag förstår. Det är två personer här. Mannen, jag har problem. Vem är blå? Du springer in i gasen, mannen. Jag vet, men jag går inte komma runt. Du är inte blå, väl, eller? Nej, grön. Okej. Jag är bäst. Pagnus sparkade i gasen för att jag vet inte varför. jag snipade en man. Okej. Ja, det är bra och viktigt. Jag ska få dem jävla. Vad fan pratar du med då? Vad ska du göra nu då? Nej, jag ska få. Who dares wins? Who dare wins? Ja, jag måste ta den jävla skärmen eller inte. Vad sa han? Han skulle ta någon sån. Han sa yes, nu tar jag honom och sen sa nej, hjälp! Jag måste spara klippen. De åker över dit nu. Är breakad. Vart åker de över? Där, gramping. Till högsta? Folk här, nära. Live kingen. Han är down. Live kingen. Är luften där, va? Jag tror de är på bron. Jag tror det var någon som flög ner på bron. Okej. Okay. De är också... vänta, en droppar ner här tror jag. Där, en landar här. På er. Han är breakad, kuken. På mig! Blää! Det var ljud jag gjorde där, och han är död. Jävlar. Jag vet inte, ner höger antar jag. Downa en uppe på taket där. Men bra. Varför får jag inte ta... Jävla skitspel alltså. Är det gula taket de hittar den andra på eller? Grön. Men det är för sent nu så alltså. Jag fick killen på honom. Oj. Skjuter vi på. Oj, japp. Jag är nästan död. Taket. Från grön tror jag. De tittar på mig från... Jag drar en bomb då. Det måste vara någon i luften eller? Fitta han själv, alltså en millisekund inom mig. Landa på Pagnus. Break in. Behöver jag kanske ner till tvätten. Ni kan ju liva ur partiet sen om jag inte har kommit tillbaka. Och göra ett eget och köra en match. Innan man tar gasmasken. Break in. Ilima den. Jag måste plita. Snyggt.
Vi har bra tur med zonen nu. Det är strikade dem. Gå ut bakvägen. Nej, vi är körda. Jesus Christ, var fan kom han ifrån? Jag vet inte. Han måste ha haft det där att han kan hoppa ner från hustak och upp på hustaket. Trevligt, trevligt. Trevligt, trevligt, men trevligt, trevligt. Har alla gått? Någon droppar på oss? Han existerar inte längre. Snyggt. De pushar oss, tror jag. Men jag undrar oss. Kom precis in till er. Kolla på kartan. Den. Den droppar in också. Död en. Han är broken, han är down, han är healing. Team wipe. Ja. De är kvar där. En hoppade in där. Jag försöker gå runt hela skiten här nu, ta... Varsågod, kom nu. Folk här på mig. Downa en. Jag bara landar vid er, tror jag, och får jag ta några vapen av dem vi skrattar på. Downa en till. Två down där inne. Ja. Han är död. Måste ladda om. Ta lite av hans skit här. Conny, du kan få en self-res utav mig. Hörrni, vänta. Lyssna nu. Vi försöker ta det här området. Okay. Där, self-res. Där finns det lite skydd. Tack, tack. Okej, gå på gul. Oj, rakt smart för oss. Måste ladda om och plöta. Wow, på oss! Mot grön. In med den. Jag tog honom. Bäst. Där. Han är down. Kör en liten push. Fick honom. Vi har tur med gasen. Jag börjar gå. Gör det, jättebra. Försöker kolla. Är de i luften eller? Nej. Nej, med backen tror jag. Här är under. Vart? Okej. Okay. Ja, det är bara han. Det är bara han, vi vann. Ja, tog honom. Bra, snack. Gött. Vi vinner bara utan krona, så ni. Conny med noll i damage igen, kingen! Jag var med alldeles nyss och vann, vad fan snackar du om? Jag ser inte dina pingar. Nej, det är inte mycket att se du. Han var lång här. Vad är det här då? Nej. Jag downade honom! Nej. Fan vad skjut. Jag tar det med. Jag platar. Ni... Jag kommer till er nu. Jag var tvungen att komma bort därifrån. Ni är inte mig. Right. Jag är med dig mannen, jag är med dig mannen. Jag är med dig mannen. Egentligen mer.
Det är fan exakt så det är. Låter den här klorna suger min pung faktiskt. Kan du göra ljudet igen? Det var lite sexigt. Nej, jag vill inte. Aldrig någonsin göra det. Gör det igen. Annars sparar jag och skickar ett klipp med repeat. Kan du göra så här 12 hour loop? Ja, det ska jag göra. Synd, det var så kul. Jag hade faktiskt mycket kills och kul. Jag med. Åh, det var ljudet igen, äntligen. Va?